Vad tyckte du om skolan? Jag älskade skolan. Dels tyckte jag om att lära mig saker alltså. Mm. Och dels kunde jag vara bäst där. Mm. Jag var ju inte bäst. Och var nummer två tyckte jag var lika illa som att vara sämst. Fick du studera vidare då efter? Nej, det hade vi inte råd till. Nej. När mamma blev änka. Saknar du det att du inte fick studera? Ja, det saknar jag än i denna dag. Mm.